Välkomna till reducering.se och denna inspelning som vi gör inför feta jackpotten på Stryktipset på lördag. Vi spelar in här under fredagskvällen och det är jag som har fått med mig både Oskar Block och Marcus Spring. Inte illa. Välkomna hit. Tack. Tack snälla. Jaha, hur mår ni denna fredagskväll? Bra är det ju. Men ni är taggad på helgfotbollen som vanligt. Med fina, vad är första matchen i SPL? Jag vet inte. Är det Chelsea Leeds? Nej. Ja, Arsenal är det. Just det. Den är väl också 16 nu? Ja, exakt. Den är också 16. Ja. Någon 13-30 i alla fall. Ja, samma. Också bra med mig. Också taggad på fotboll. Ja, det är skit bra. Vi har ju 4 Premier League-matcher som inleder kupongen. Jag har plockat fram den inne på reducering här som ni ser. Och vi tar väl match efter match helt enkelt. Jag misstänker att det kanske blir lite mer vad ska man säga, symbiossurr på PL-matcherna där jag och Bring kanske kan vara med och bidra lite mer än på Championship. För där är ändå Block lite av en master får man väl ändå säga. Ja, det vet jag inte. Nu har jag inte riktigt hunnit se alls lika mycket Championship som vi brukar de tidigare säsongerna. Men vi ska nog kunna se ihop något fint, tror jag. Ja, men det blir bra. Vi testar. Chelsea Leeds inleder ju kupongen. Ja, det är väl den största favoriten i nuläget. 81% på Chelsea, 13 på krysset, 6 på Leeds. Vad säger ni? Finns det någon anledning att gardera här, tycker ni? Hade det inte varit för, man har ju trott på, bara velat att Leeds ska få tillbaka alla lirare. Och det såg ju så ut till att de nu återigen fått Calvin Phillips verkar skadad. Bamford har dragits med någon ny hamstringsskada. Cooper är väl också borta av mittbacken, så att det är väl, hade det varit fulltaligt Leeds, möjligtvis Chelsea lite dålig trend, men nu har jag inte jättestora förhoppningar om att de ska kunna knipa någonting egentligen. Lock, vad säger du? Ja, nej, skadeläget är väl emot samtidigt, och Chelsea eller Tuchel sa ju att de får tillbaka Jorginho nu, så då slipper Reece James förmodligen spela in i mitt också, så det är väl skönt. Så jag vet inte riktigt, jag är lite kluven, jag tror att det kan bli väldigt mycket mål igen. Vi fick ju se att Chelsea inte alls kunde, vi var inne på undan där, striker, men vi fick ju, det var ju helt fel sida att ta med fast i hand, och ja, vi får se om de står emot Leeds press. Men ja, nej, jag vet inte riktigt, jag är lite klubb, men jag tror att 6% på Leeds tror jag ändå får åka med i min bok. Men knepigt. Ja, Liverpool kommer ju på tur, Liverpool Aston Villa, den är ju sträckmässigt i stort sett identisk i nuläget, oddsmässigt också väldigt typ identiskt. Liverpool är till och med lite större favorit, va? Väldigt jämnt där. Om man bara jämför de två, då kommer vi in på Liverpool-matchen. Vilken favorit skulle ni helst spika i detta skede? Fan, jag hade nog spikat Liverpool hellre i så fall, tror jag, med tanke på hur bra de har sett ut. Men lite emot här att Jota nu verkar vara tveksam. Firmino är ju tveksam sedan innan, är väl knappt tillbaka, tror han har börjat träna bara. Så att de är ju en kort där framme av den ordinarie trean som alltid startar, men fan, de ser så sjukt bra ut, verkligen. Så att, och jag tycker Villa har visserligen förbättrats under Gerard, men kanske gått lite väl starkt framåt också. Utdelningen har ju varit rätt brutal ändå. Nej, jag håller med. Jag tror jag tar Liverpool före, utan att det behöver vara ett morning call faktiskt. Men även om jag tycker att som Brink säger, att de gör det för typ Villa lite, och de ser betydligt bättre, så de ser mer koordinerade ut på något sätt. Det är inte bara det här att vi har haft Grealish, låter han göra allting, och nu vet vi inte riktigt hur vi ska strukturera anfallsspelet, utan det, jag tycker det blir tydligare liksom så här, direktiv, man ser mer strukturerat ut. Men sen så vet jag inte om man kan hålla undan Liverpool här, det får vi se. Men om vi fyller i till att börja med då kan vi fylla i, jag fyller i en hel på Chelsea så länge, kan vi ju kanske använda någon reducering senare och spik då på Liverpool. Jag är fine med det. Ja, vi inleder så. Sen är det Norwich United, favoriterna på radar upp sig här. United är ju klar favorit här på bortaplan, 66% i nuläget. Ja, vad säger vi här? Är det en stark favorit eller läge att gardera? Här är det väl, fan, det är ju samma sak här lite som i Villa, att de har fått ny tränare, Dean Smith kom in, Villas gamla tränare. Och också stabiliserat upp dem lite, de är inte lika ihåliga som de var med Farke liksom, när det var, då var det var ju highway rakt igenom och det var 5-0 i baken varje match, känns det som. Men så tror jag inte det kommer vara nu framåt, utan de är mer stabila.
Sen saknar de ju kvalitet. Det är ju förmodligen fortfarande det sämsta laget i ligan. Så att jag tror United löser det. Det gör de ju. Men det är inte riktigt den här Chelsea-Liverpool spikkänslan som man kanske är mer sugen på. Utan borta mot Norwich som ser bättre ut. Och Rangnick också, ny tränare. Lite mer osäker ändå. Jag håller med. Dean Smith slog väl United i hans sista vinst för Aston Villa, tror jag också. Så han har exakt. Så det blir väl spännande att se om han kan ta fram den trumfkortet igen. Men nej, men jag håller väl med. Jag tror att det skulle lika gärna kunna bli liksom 4-0 till United som att de Norris lyckas ta en 2-1 seger. Om jag fyller i en hela här också och sen kan vi studsa tillbaka och göra någon typ av reducering. Är det en vettig take just nu? Känns väl som rimlig utgångsposition. Ja, då. Rimlig utgångsposition har det väl med. Sen har vi Arsenal Southampton. Den har ju vi surrat om ganska nyligen. Bring i podden. Här gillar ju jag Arsenal då, oddsmässigt framförallt jämfört med kanske sträckmässigt då. Den är ju sträckad på 63% i nuläget. Vi kan väl klicka här på visa odds som procent så man bara får se vad det då motsvarar i nuläget. Går tillbaka till visa oddsen där. Vad köper ni att Arsenal har bra chans här? Om nu Southamptons truppläge är som man befarar. Ja, det är enig. Det är ju precis det som är grejen, truppläget. Hade det varit fulltaliga trupper hade jag varit lite mer orolig för Arsenal skulle. Jag tycker ändå att Southampton har varit bra och Hassan inte gillar honom som tränare, men det är många man borta i Southampton och det var ju precis det vi gick igenom i tidigare veckan, du och jag, Striker, att det är riktigt bra läge här Arsenal faktiskt och saknar hela centrallinjen egentligen Southampton, vilket är sjukt tungt. Vad här sträckmässigt är det ju rätt liknande United då. Vad säger ni här då? Är United en vettigare favorit kontra Arsenal? Sträckmässigt så måste det ju nästan vara det i nuläget, eller? Ja, alltså kollar man bara rent oddsmässigt så absolut. Sen vet jag inte riktigt vad. Jag tror att fler public views kommer sitta på United än som kommer sitta på Arsenal i den här matchen. Så lite beroende på hur man tänker med sin slalomrunda tänkte jag säga, så får man ju ta i backning. Men ja, jag vet inte riktigt. Jag är lite kluven. Väldigt kluven. Vad ska jag fylla i, tycker ni? Ska vi... Ja, jag är fine med att gå på Arsenal om, som vi sa, truppnyheterna som vi befarar. Det är jag också. Bra läge. Vi börjar så. Då har vi betat igenom Premier League då, de fyra matcherna. Nu börjar den enkla delen här. Birmingham-Cardiff till att börja med. Där är det väl... Det är lite minus i Birmingham, va? Lite mittfältsavstängningar där. Woods och Gardner har jag läst mig till. Och Cardiff vet jag ju sedan tidigare att de har väldigt bra underliggande då. På expected points-tabell. Hur ska man se på det, tycker ni? Är Cardiff bättre än vad tabelläget säger? Eller vad tycker ni? Jag tycker väl snarare att det är Birmingham som har... presterat liksom bättre, alltså de släpper till sin ganska oturliga chanser och det som jag liksom har sett av dem, jag tycker de har en ganska stark rigid liksom försvarsspel, så jag tycker väl det är två lag som bägge kanske inte riktigt förtjänar att ligga på dem, på liksom poängskördarna som ligger på Cardiff styrka, eller många mycket av deras XG i alla fall tidigt under säsongen kommer ju från fasta situationer. Får se om de kan lyckas skapa det här. Birmingham är inte jättedåliga på det, försvara sig på sådana, så vi får se. Jag har väl ingen superlin i den här matchen. Vad känner du, Bring? Det känns ju som en sån här klassisk, ofta när man kollar på de här kupongerna och så kommer det någon sån här Birmingham-Cardiff-match där det är relativt jämnt oddsmässigt och sen i tabelläget jämnt och XG:n talar lite till fördel för bortalaget som är lite dog och det blir ju det här, man vet liksom inte vilket ben man ska stå på. Lite grann. Men Cardiffs underliggande såg jag ju är ju rik, alltså de är rejält mycket bättre än vad de har för poäng i tabellen. Så att, sen som sagt, jag har inte kollat jättemycket Championship i år, så jag är lite svårt att säga hur relevant den statistiken är. Men det sticker ju ut att jag tror de låg typ 11 poängs diff på expected points och vanliga, och det är väldigt, väldigt mycket. Ja, exakt. Men jag tror också att majoriteten, de har liksom legat på plus, eller ja,
beroende på om vi ser en plus eller minuskontot hela säsongen. Mm. Så det är liksom ingen senaste trend på riktigt. Men nej, jag håller med. Jag är fine med att gå, ja, jag vet inte vilket håll som helst. Exakt. Ettan är ju översträckad i nuläget då. Mm. Så är det ju. Men det är ju en typ av sån här match där många säkert då bara kanske lämnar ettan bara därför. Och så blir det lite drag på Cardiff-sidan. Och så sitter man där med 3-0 i paus. Det har hänt x antal gånger tidigare med liknande matchups, tycker jag. Mm. Lurigt. Vi kan väl sätta en hela på den. Vi får väl se hur det ser ut i slutet. Det brukar bli att man har hela på hela kupongen. Och så sen börjar man ta bort tecken efter tecken. Ja, men vi har i alla fall spikat av Arsenal och Liverpool så här långt. Så vi ligger ju hyggligt till i alla fall. Bournemouth-Blackburn. Ja, vi nosade ju på nytt, om vi får referera till podden där. Vi nosade ju på Bournemouths match borta mot Fulham senast. Då hade ju de ju riktigt tur som klarade poäng där. Fulham borde ju definitivt ha vunnit. Lite annat typ av motstånd nu förstås. Men, ja, ganska klar favorit Bournemouth. 56% i nuläget. Kollar man mot odds dock så är det ju... Så är det en så kallad vettig favorit sträckmässigt i nuläget. Tycker du att det är det också i realiteten, Block? Frågan är om Bournemouth är rättmätiga favoriter till 56%. Ja, men exakt. Ja, men det tycker jag faktiskt. Jag tycker att Bournemouth faktiskt besitter en bättre trupp än Blackburn på egentligen alla delar av banan. Jag tycker väl att Steve Cook, när han kom tillbaka, har varit med i två matcher, tror jag, liksom tagit in bilden direkt och bidrar ganska mycket med den erfarenhet som Bournemouth behöver. De har haft ett ganska ungt, spännande lag, men som inte riktigt kan få ihop helheten alltid. Jag tycker att det har han bidragit med. Och skulle ändå säga att han var lite av anledningen till att man faktiskt kunde ta poäng. Så jag säger att man är rätt med fler favoriter. Om vi vill spika även dem, vet du fan. Men jag tycker 56% är en rimlig siffra. Jag blir inte förvånad över att den ploppar upp. Visst är en del skador också i Rovers. Målvakten Kaminski noterade har ju varit skadad. Är väl fortfarande out. Och Daniel Ayala också fortfarande på skadelistan. Så det finns ju lite sådana faktorer att väga in också då. Som kanske gör att den här ettan är vettig i nuläget. Ett kryss kanske räcker. Mm, det känns ju så. Ja, faktiskt. Vi börjar med det. Spinner vidare. Derby Blackpool, väldigt liknande Birmingham Cardiff får man väl säga då. Sträckmässigt är det ju exakt likadant i nuläget. 45, 29, 26 då. Och odds som ligger, ja, väldigt liknande. Om man bara drar en snabb jämförelse där då, Block. Vad säger du? Är den lika lurig som Birmingham Cardiff, tycker du? Ja, jag tycker faktiskt det. Jag tycker att det är i princip identiskt liksom. Som Bring liksom phrasade det. Tycker jag faktiskt att det är. Så jag tror att man behöver ta ställning. Man får väl hålla koll på Team News och röra sig sent här. Det är liksom inget som jag tycker sticker ut. Man måste ju fråga sig Darbys motivation. Hur fasen löser de det varje dag? Satt precis och tänkte på samma sak. Vad fan har de upp till säker mark? Det är ju 20 plus poäng. Liksom. Ja, 20 exakt. Ja. Och Rooney är kvar där, va? Ja, men han har ju gjort, fått jättemycket beröm den sista tiden faktiskt för sitt arbete med dem. De har en ganska hopplös trupp, så att de ens har plockat ihop, jag tror det är 22 pinnar om man tar bort med minuspengen. Så att, det är ju liksom helt okej skörd för ett lag som var typ sämst i serien enligt de flesta. Ja, exakt. De var ju supernederlagstippade redan utan att ha den här point deduction. Precis. Så, ja, nej. Samtidigt så är Blackpool, alltså, om det är något lag som är bedrövliga på att försvara fasta situationer, så är det Blackpool. De kan ju bara regna in mål. Men, ja. Man vill ju inte lämna ettan definitivt. För Rooney har ju ett ganska tacksamt läge på så sätt. Det här vi mot alla. Mentaliteten är ju relativt lätt att bygga upp. Eftersom de är ju så pass uträknade som de är med det här poängavdraget. Kan ju göra att gruppen liksom knyter samman och... De har ju sett förr i olika sammanhang att då kan det bli riktigt bra ibland. Så man vill nog inte lämna ettan här, va? Den kanske också får helgarderas till att börja med. Ja. Vi kan börja så. Det är bara så. Hull, Bristol City har vi då kommit fram till. Här har jag också noterat två lag med ganska
dålig underliggande där på expected points. Framförallt Bristol City är väl ett av de lagen som har sämst på den noteringen. Vad säger ni här då? Är det en match att gardera eller kan man gå kort, tror ni? Noterar ju en galet bra trend på Hull faktiskt. Vad är det? 5 raka utan torsk och 4 vinster till exempel. De ser ju, har väl ryckt upp sig då uppenbarligen. Men som du säger, Bristols underliggande har ju varit under all kritik verkligen. Jag vet inte exakt vart de ligger, ska försöka få upp det, men de är långt ner i botten, kanske längst ner. Men är likadant förra året. Jag spelade dem att åka ur nu inför den här säsongen, att åka ur Championship till, kan det ha varit 8 gånger pengarna tror jag. Och jag är rätt besviken på att de fortsätter bara sno in poäng om man sitter där. Nej, men jag tycker väl Hall, alltså, de trummar, alltså tränaren uttryckte ju liksom att det gäller att ha tålamod, och nu liksom får de betalt för det tålamodet. Känns väl som det, om det är någon match man hellre kör gubbe än etta kryss, så tror jag den här matchen. Men jag är fine med, ja, men Hall ska ju med i alla fall, det är definitivt. Ja, precis så. Ja, exakt. Alltså inte bara resultatmässigt då för Hulls del en uppryckning. Jag tror även att underliggande har varit klart sämre tidigare. Jag vill minnas att jag har liksom gått emot dem en hel del gånger när man inte har några andra argument och bara baserat det på X-points egentligen. Och nu är det bättre på den fronten kontra några veckor sedan, om jag nu minns rätt. Inte det låter helt hundra på det. Men okej, ettan ska ju med. Gubbe surrade vi om där, etta, tvåa då. Ja, vi kan ju börja så. Why not? Luton Fulham, då blir det ju lite intressant här om vi tänker rent sportsligt och lite högre upp i tabellen. I alla fall Fulham ju som leder fint. Men är det 3 oavgjorda i rad då? I och med den här senaste mot Bournemouth. Luton, bra underliggande och ofta ganska bra resultat och spel, väl. Kan de utmana? Ja, det känns ju spontant lurigt liksom. Och de har ju jättefina siffror återigen som jag fortsätter referera till när jag inte sett lika många matcher som andra ligor. Men ser ju otroligt starka ut och ska väl absolut kunna störa Fulham hemma som 3 kryss i rad, kanske något sämre trend. Jag tror absolut att det här behöver inte vara en solklar Fulham-seger som man kanske tänker att det skulle kunna bli. Nej, det låter rimligt. Jag kommer inte vilja släppa Fulham tror jag, men jag håller med er. Det är imponerande att med den, alltså, jag har ju nämnt för liksom tidigare gånger också, men att med den ekonomin och liksom, de har ju säkert minst liksom wage, alltså lönetak tror jag i hela ligan, att de bara fortsätter att prestera och gör det så pass bra. Det är enormt imponerande. Medhåll där, vill absolut inte släppa Fulham, men ingenting jag spikar heller. Nej. Om det skulle vara liknande streckfördelning då närmare spelstopp, den kanske vi kan sätta, ja, vi får sätta helgardering och kanske den blir med i någon sån reduceringsgrupp här när det blir dags för det. Peterborough Millwall då, Millwall är ju favorit här då, både på streck och odds. Något översträckade i nuläget som ni ser då. 48% streck. Och odds då som motsvarar 41% i nuläget. Peterborough är dock inte bra va? Nej, de är sämst. De är sämst ligan. By far tycker jag. Sen så har jag inte sett Millwall så mycket som möjligt. Men jag tänker att Rowett gör väl det gamla vanliga. Men det är inte så att man älskar att se 50% på Millwall på bortaplan liksom. Det är inget njutfaktorn är inte superhög liksom. Nej, men ni som kanske har en tabell framme där, alltså bara rent i tabellen, borta, hemma, visst har de ändå liksom rätt många borta poäng kontra vad det brukar vara. Det brukar vara så otroligt hemma betonat när det är Millwall. Ja, de har inte förlorat så många matcher i alla fall, det är väl det. 11 borta poäng på Millwall. Okay. Av 30 då. Om man kan ju bli en sån här, jag hoppas nästan att det blir lite drag på till vänster och på Peterborough sidan. Kan man kanske fiska in Millwall. I nuläget är det inte så kul då, som sagt, nästan 50% då.
Får se om den går ner, så kanske Millwall blir lite mer intressanta. Men här och nu då, får vi ju agera. Vad säger vi, hela eller? Ja. Ja, hela eller kryss två tycker jag. Vi kanske kan ta kryss två då, för nu. Preston Barnsley står på tur och ny tränare i Preston va? Det är spännande, exakt. De plockar in Lowe, vilket är väldigt spännande. Ja, de kör samma taktik som Burrow, plockar fimpa tränare mitt under säsongen, förmodligen för att ja, de kommer inte, alltså Preston kommer inte nå playoff eller något liknande, men de vill väl få en liten ramp, vad ska man säga, språngbrädning för nästa säsong. Och de överger lite nu den här simpla skicka långt fotbollen för mer spelande tränare, vilket är kul. Så jag vet inte om det kommer funka liksom direkt. Problemet med Preston tycker jag är att man inte, alltså historiskt sett, inte har kunnat föra matcherna. Man är ofta en svår nöt att knäcka för, oavsett om det är Fulham eller liksom West Brom som kommer på besök, men när man väl ska spela mot Peterborough så har man svårt att liksom skapa ordentligt på chanser och förvalta dem. Nu kanske det kommer förändras då med Lowe som kommer in istället, men jag tror inte att man kan liksom printa in en sån effekt direkt. Barnsley har också bytt tränare och ser betydligt mycket bättre ut defensivt. Sen så är de ganska, ja, det är inget, det är inte så mycket som händer framåt. Jag hade lätt kunnat se ett kryss här. Jag tycker inte att Preston ska få speciellt mycket vikt till 70% i den här matchen, aldrig i livet. Det är mina tanks på den här gången. Bring, har du något? Ja, det låter ju rimligt efter den här genomgången. Att de ska stå så lågt låter jättekonstigt då i så fall. Så då är man ju mer sugen på andra. Så nej, då 1,77-68% känns ju lågt, eller högt snarare. Ja, 68%, det är väl tredje största favven efter de här två inledande, Chelsea och Liverpool. Ja, på sträcken är det ju så ju. Nej, det har jag inte någon. Nej, det är ju inte så kul. Barnsley, sidan jag kollar på underliggande expected points och så vidare, de har Barnsley sist. Ja, exakt. Är det så på typ alla sajter? Eller? Ja, så är det nog på alla sajter, men de har spelat fyra matcher under nya tränaren. Tre, fyra matcher. Det är väl främst defensiven som blir bättre. Man har liksom, man är utlösa framåt fortfarande, men det är inte virrigt. Alltså det är liksom precis som Aston Villa har fått lite struktur och koordination i liksom löpningarna offensivt, tycker jag att nu att man har fått en struktur i hur man vill försvara. Ja, jag vet inte riktigt hur man ska angripa den här, men jag tycker krysset ska vara med i alla fall. På hur vi vrider. Men hur vi vrider resten är svårt. Jag skulle säga att jag ger inte Preston mer än 50% i den här i alla fall. Det är Poja va, i Barnsley? Ja, det är möjligt. Ja. Det är på, ja. Tänkte på det, Bring, du som ändå hänger med där i Allsvenskan en hel del. Finns det något du kan addera där, just Poja spel filosofi i ett gäng som Barnsley i Championship? Det är väl det som har varit lite, det har ju varit en klatsch, de har ju varit kända för, det har ju varit lite moneyball där också, att det har varit lite dataanalys med deras värvningar och sånt som har varit väldigt dominerande, men de har ändå spelat långt, det har varit raka rör, kompakt lag liksom, lite brittiskt och sådär. Och Poja är ju totala motsatsen. Han vill ju snarare spela possession-fotboll. Sen vet jag inte, jag har inte kollat tillräckligt om han fått in det än. Men på block låter det som att det kanske varit lite mer fokus på den defensiva strukturen då först. Men jag tror absolut framöver, om någon kan säkra kontraktet sen, så tror jag att vi kommer få se ett annat Barnsley nästa säsong i så fall. Ja, men ett kryss två eller? På denna. Ja, fine. Nu börjar vi komma upp i mängd rader. Ja, alltså om man får, om vi, alltså jag hade kunnat tänka mig liksom helt släppa Preston. Men det är ju, ja, det är ju totalt rätt liksom markant. Vi får se var vi landar. Ja, exakt. Så det är just med tränarbytet här också som vi nämnde. Kan ju bli en sån, bara en fin positiv effekt med ett nytt ansikte och så också. Det har man ju sett några gånger. Så inte helt optimalt känns det att lämna den. Men sett till dessa streck så är det ju inte svårmotiverat direkt. Så är det ju. Stoke Millsborough då kommer på tur. Här har vi väl den kanske mest översträckade laget, misstänker jag. Stoke här i nuläget 48% då, och väldigt knapp hemmafavorit. Det här är väl två lag som springer väldigt mycket under dessa expected XG då, som vi har snackat en hel del om. Ja,
Middlesbrough, ja, framförallt. Jag tror de är näst bäst underliggande i hela serien bakom Fulham. Mm. Men... Och då ska man säga att deras, det som har liksom pushat upp den där, alltså siffran tidigare har varit deras försvar. Men under Wilder har ju även, jag tror att sen Wilder kom in, jag tror jag läste det här om dagen, att då har de haft bäst liksom offensiv XG också. Så det är, alltså jag tycker bara att det är ett jättespännande. Jag hade lätt kunnat se dem som, ja, playoff contenders om Wilder fortsätter få ordning på rören liksom. Så jag, om det är någon av de här översträckade favoriterna jag hellre släpper, så tror jag att det är Stoke. Mm. Kanske man till och med kan vara djärv och lämna krysset också, eller man kanske vill ha med krysset här. Vad tror ni? Alltså det är två av seriens mest liksom defensivt inriktade lag. Nu har jag inte koll på hur många mål de har släppt in den här säsongen, men ja, jag vet inte. Jag hade nog kört kryss 2 i alla fall utgång. Men jag bara kollar på de defensiva siffrorna snabbt, som du säger. De är ju både i botten på XG emot och faktiskt insläppta, så att det lär ju inte bli jättemålrikt mål kanske. Nej. Ganska många skador också i Stoke ju. Okej, vilka är skadade? Vi ska se här. Råkade jag klicka bort den ändå. Det kanske, jag gissar att det är skador som har hängt med ett tag. Men de har alltså Sawyers, Suttar, Powell, Thompson, Bursic, Campbell, frågetecken. De första där ska vara definitivt out då, om den här sidan stämmer. Okej. Okay. Suttar är ett avbräck. Det är inte jättenice att ha det han borta. Jag tycker ju Campbell är jätteduktig också. Men, Nick Powell också, så jag har gjort flest. Är Powell borta? Enligt Nick Powell, ja. Ja, okej. Okay. Ja, då, ja, det talar jag bara ännu mer för att vi bör gå på kryss 2. Ja, verkligen. Den kanske till och med att vi släpper den om det behövs nu när vi ska banta. Men vi har kryss 2 i nuläget. Mm. Sen är det sista matchen då. Det är Swansea mot Nottingham. Mm. Swansea helt skadefri trupp, har jag gjort en notering här. I övrigt så har jag inte jättemycket att säga. Vad säger ni? Nej, inte jag heller. Steve Cooper kommer tillbaka till sin gamla klubb. Han var ju tränare för Swansea förut, nu i Forest. Så han vill ha koll på spelarmaterialet. Forest har väl sett lite piggare ut också på slutet. Det är helt otroligt jämna i tabellen och i underliggaren. De ligger i stort sett jämsides på båda. Så att, det är två jämna lag uppenbarligen. Svårt att ta ställning här faktiskt. Och sträckmässigt så är det ganska exakt spot on då. Ja, den är tuff. I nuläget. Det är alltid kul att se när man, nu har vi 6 miljoner omsättning lite drygt här. Det kanske landar på drygt 30 imorgon vid 4 när spelstopp är då. Det är 32% på krysset i nuläget. Det är kul att se de här tidigare systemen med kryss i match 13. Den drar sin attention helt klart. Ja, det är sjukt. Det är dock den här matchen som modellen ger högst chans för att kryssa också. Så det är lite, ja, det är så. Ja, men det är ju alltid så här som du säger. Det är alltid tidiga pengarna ligger mycket på Holmgrens kryss i match 13. Men ja. Ja, jag fyllde i en hela där. Då blev det ju 34 992 rader i grund. Mm-hmm. Kan du bara, så man kan ha, jag har inte riktigt fyllt i samtidigt, så jag ser inte din skärm. Vill du bara supersnabbt bara säga vad vi har i, vi har hel, spik, hel, ja, exakt, vi har spik. Hel, spik, hel, spik, ja. Hel, ett kryss, hel, ja. Etta, tvåa och halv, ja. Hel, Fulham, kryss två, Millwall, hel, Preston, kryss två, Middlesbrough och hel, Swansea. Nice, snyggt. Det är en grund vi vill jobba från, eller ska vi banta ner lite? Vad tror ni? Vi kan fimpa något tecken till, tror jag. Ja, jag tror det. Undrar om inte vi... Jag vet, tusan alltså. Ni hade ju hellre spikat Liverpool där. Jag hade faktiskt valt Chelsea av dessa två, faktiskt. Men jag tycker inte att det ska vara alltså dubbelt så stor sannolikhet att det blir kryss som Leeds. Det finns ju inte överhuvudtaget. Men det är så kommer ju alla se också. Det kommer ju vara lite drag på tvåan. Men jag tycker ändå att om man tänker liksom Leeds, hur Leeds spelar och hur Chelsea liksom har haft rena Hawaii-fotbollen de senaste två matcherna, så tycker jag ändå att jag kör hellre en 1-2 till här. Tjur andra gubbing.
Antingen det, eller om man skulle spika Middlesbrough. Halvera. Men kan vi ha en semispik på dem, alltså vi kan ha dem och typ Bournemouth tillsammans igen. Exakt. Ja, men det är precis vad jag tänkte säga. Det är faktiskt, det är bra. Så gör vi direkt. Vi sätter blå reduceringsfärg här på Bournemouth ettan och Middlesbrough tvåan, och så ställer vi in ett krav där på att det ska bli minst en av dessa blå. Då kan ni hålla koll själva vad som händer. 25% reduceras bort då bara på det kravet. Det här fattar väl de flesta då. Det krävs ju då att minst en av Bournemouth och Middlesbrough vinner. Skulle det bli kryss i båda de här, då har man ju ramen inne. Men du kan inte då få full pott längre. Det är så det fungerar när man reducerar. Ska vi droppa Chelsea-krysset då? Och börja med 1-2 där då? Ja, så blir det. Det tycker jag. Vi gör så. Då får vi ju ner det, så vi är nere på, i nuläget då, 17 000. Lite drygt. Något tecken till då. Vad tänker vi? Ja, det ska vara om vi släpper någon av Birmingham och Derby. Men gärna inte Derby. Birmingham skulle jag kunna tänka mig att släppa. Vad hade vi där nu, sa du? Vi har ju hela i både Birmingham och Derby. Ja. Alternativt om vi ska göra något med Luton, Fulham där. Ja, men den kan vara kul att ha med i en reduceringsgrupp där på, med favoriter inblandat. Swansea. Norwich då. Ska vi ha kvar den? Ja, men det tycker jag ändå. Jag tycker ändå. Alltså... Preston hel, Swansea hel i nuläget. Luton hel. Jag skulle kunna tänka mig att ta bort Luton faktiskt, men jag misstänker att jag inte får medhålla på er. Jag är okmare, men eller jag är okmare. Ja, men kör på det. Vi kör så. Då är vi nere på 11 664. Och så gör vi lite fler reduceringar. Då blir det i alla fall en hyggligt vettig peng. Man bör väl vara några polare som går upp och satsar, misstänker jag. Annars kanske det blir lite väl stor insats. Men okej, okay, om vi sätter då lite, ska man säga, en skrällgrupp här då på, med gul färg. Vilka ska vi inkludera där? Ska vi ha Barnsley kryss 2 då? Ja, då borde vara med. Ja. Ska vi involvera dem med både Cardiff och Blackpool kryss 2? Alltså, du tänker alltså att vi har 6 gula tecken nu, eller vadå? Ja, men alltså att vi kör, ja, precis, kryss 2 tänkte jag på dem. Alltså att man viktar åt det hållet. Ja, alltså jag vill gärna, jag håller med att vi bör vikta åt det hållet. Men sen, hur tänkte du applicera det då? Ja, men om jag skulle sätta kryss 2 på både Cardiff, Blackpool och Barnsley. Och ha minst 2 då, 2 och max 3 på dem. Eller tänkte du att vi skulle... Ja, nej, alltså det är ju väldigt offensivt, men vi kan ha det utgångsläget. Det funkar. Vi är ändå ganska helt okej. Okay, helt okej okay start då. Vi köper den. Då blir det 8640 i nuläget. Om vi har den färggruppen då med kryss 2 på Cardiff, Blackpool och Barnsley. Minst 2 då. Ja. Eller ska någon annan inkluderas där? Ska Norwich-matchen inkluderas där, tycker ni? Nej, jag tycker att det är bra. Det tycker jag är bra. Vi behöver ju, alltså nu ligger 50% av sträcken på Leeds. Det känns kanske lite... Exakt. Ska vi markera Chelsea och United då? Ska man ställa ett krav att minst en av dem ska vinna? Ja, får ni att tala åt sen. Ja, det är ändå, alltså då, det känns som det ligger på ett... Jag kollar på totalet prognosen versus utdelning. Jag tycker ändå att det ser helt okej ut. Det kanske att vi behöver ta något mer lite offensivare och sen så låsa den där. Men ska jag testa det? Ska jag testa Chelsea och United och sätta minst en där då? Max 2. Då går vi ner på 5760.
Då ligger vi på total odds på minst 6000 och max 3,2 miljoner. Mm, det är fördelningen som är intressant att se. Vi ser att majoriteten av våra ser ut att ligga kring 200-strecket. Ja. Utdelningen är ju ungefär samma. Exakt, vi har typ nästan med cirka 70% ligger mellan 63 000 och 670 000. Mm. I det spannet i nuläget. Ja, vad tror vi? Ska man vika till det på något sätt, eller? Mm, jag sitter och tänker lite. I frågan om man ska... Ja, nej, jag vet inte. Vänta, jag ska tänka lite. Det var gula där du var lite tveksam på block, va? Nej, alltså ja, nej, det är okej. Hur ska man, eller hur tänker du? Jag satt och funderade, jag har satt och kollat lite på hur vi har, hur vår täckfördelning faller ut och så vidare. Men ja, det var inte eventuellt att jag hade nog kanske släppt Preston, fått in Luton för att få lite högre höjd. Då får jag ändå liksom, ja, men det, men alltså jag tycker att kupongen är helt okej. Jag tycker den är helt okej. Ja, exakt. Okej, så att ett alternativ där skulle kunna vara de som kanske gillar den lösningen, att man helar, man byter helt enkelt upplägg på Luton-matchen och Preston-matchen. Ja. Exakt. Ja, men precis. Det får väl de som gillar det kan testa det. Den lösningen. Jag fattar exakt vad du är ute efter. Ja, men i övrigt känns det väl ganska vettigt det här. Mm. Ja, jag tycker jag håller med. Jag tycker det känns vettigt. Absolut. Ganska trevligt upplägg på kupongen. Lite utbildning här. Block, när du nu satt ju du och kollade en del på totaloddsprognosen då. Som sagt var, vi har ett min i nuläget då på 5998 och ett max på drygt 3,2 miljoner. Hur tänker du spontant när du gör dina system? Jag är inte jättebrydd om vad kanske de allra yttersta intervallen ligger på. Det är väl mest att man vill få ner svansen på de respektive. Du vill inte ha så mycket som ligger där uppe på 4, alltså 5 plus miljoner på till exempel Europa-tips och liknande. Samtidigt som du inte vill, alltså du är inte intresserad av raderna där enbart alla favoriter vinner heller. Så jag kollar väl framförallt på att försöka få bort svansarna och sen få ett liksom fördelning som ligger över motsvarande histogram på utdelningsprognosen. Alltså det vill säga att om vi har ett snitt, liksom om fördelningen på utdelningsprognosen ligger över 200 000 och fördelningen på oddset ligger under det, då är det ju bra för oss liksom väntesvärdesperspektiv. Så det är väl lite det jag kollar på. Och jag tycker att vår prognos ser helt okej ut här faktiskt. Man kan ju försöka illustrera här. Vi har ju en färggrupp kvar som man kan utnyttja bara för att visa då som exempel. Röd, jag markerade röd här nu. Om vi då sätter ett gäng favoriter, det här är bara som exempel då. Fulham, Hull, Millwall och Swansea. Och så om vi sätter ett max, att max, ja, vi kan bara för exempel max en av de här får vinna, då kommer ju mycket att reduceras bort. Men jag vill bara visa vad som händer då med totaloddsprognosen. Nu gick ju den då från, vad var det, 6000 så här på min, till minst 25 000. Och maxet ligger då, ja, förklarligen, det ligger ju kvar på drygt 3,2. Men det där var en ganska bra illustration tycker jag på hur man kan vrida och vända på dessa, ja, på raderna helt enkelt. Mm. Men vi plockar bort den röda gruppen. Den blev lite väl järv kanske att applicera på fullt ut. Vi nöjer oss så här. 5760 rader, det får bli vårat systemförslag helt enkelt. Nice. Tack Block, tack Bring. Tack själv. Vi hörs. Ciao. Ciao.